Programmet presenteras av den nya Rogue Driver från Callaway. Äntligen måndag, Tea Party är här och i helgen så var det många sviter som bröts. Sviter i form av vinnartorka, Danny Willett vann. Charles Howell den tredje vann och det är ända sedan Marie Picasso vann Idol sen han vann. Så det var ett tag sedan. Och vi har världens bästa panel för att snacka om det här. Vi har han som kommenterade Chucky Freestick seger igår, Peter Ramberg. Välkommen hit. Jag hör lite på Jason Gore i och för sig. Han är lite kraftig. Ja, han har inte vunnit sedan 2005 och lagt av och säljer försäkringar. Men fick en invite här och var nära att vinna. Så, men det var kul för den tredje att han lika vann igen. På riktigt kan man inte hålla på Jason Gore framför Charles Howell. Men jag tänker bara historien där liksom. Ja, någon tår kommer säkert och det gjorde det ändå sen. Så att det var väl här. Bästa var ju sonen som var ledsnare än vad han var. Men hans barn som är födda 2010-2011 har inte sett någon vinna. Nej. Han tittade på Joss när du sa det. det var ju en speciell grej eftersom att pappa han kan faktiskt vinna golftävlingar. Ja. Det var väl härligt. Ja, jättehärligt. Vi kommer att prata mer om det. Marcus Sir, välkommen hit. Tack. Jag träffar dig via en skärm. Mycket trevligt. Alltså, det här låter ju sjukt. Det är som vi andra borde göra. Det är en app när du tränar. Men fortfarande peppad. Ja. Hur går det med allting? Ni skulle ju lansera utomlands och hålla på. Det är mycket jobb förstå. Allting tar ju längre tid än man tänkt sig. Ja. Det har man lärt sig sedan man började med hela startup-grejen att ingenting blir som jag har tänkt sig och allting tar dubbelt så lång tid. Samma med Tea Party. Jag hade ju tänkt mig att jag skulle ha guldtoalett vid det här laget. Ja, exakt. Det har inte hänt än. Men det går bra. Förra veckan var väl första gången vi började göra någon form av marknadsföring utanför Sverige. Lite lätt. Så att nu får vi bara se vad som händer och fortsätta grinda. Vad är utanför Sverige? Tummarna. Utanför Sverige? Det är Danmark. Främst UK, men även liksom, vi kommer jobba med influencers. Och då blir det ju att influencers syns ju där de har följare. Just det. Så att det kan vi inte. UK är bra. Det är som 99 pence för 6 donuts. De behöver någon. Carl Fredrik Järrel, välkommen hit. Tack så mycket. Min andra tränare var länge sedan. Vi svingade en golfklubba tillsammans. Yep. Hur är läget då? Bra. Jag har varit hemma i Sverige i en vecka. Var var du och reste någonstans? I Asien har jag varit i 3 veckor. Ja, golf? Ja. Och lite semester. Ja. Åkte till Kina, till Shanghai. Träffade 2 tränare som jag träffat innan i och för sig. Men de är så pass bra som man åker till Kina och träffar dem. Terry Rhodes och Mike Adams. Superduktiga. Amerikanska förlåt, tränare. Men det är så här för mig. Ja, precis. precis. Nej, men de är skitbra. Mm. Så har träffat dem vid några tillfällen innan också. Varför är de så bra? De har ju tagit fram det här systemet som jag jobbar med då, när man mäter kroppen och gör rörlighetstester för att se och ta reda på hur en person ska svinga då, utifrån fysiska förutsättningarna. Så de har precis startat upp massa akademier i Kina. Mm. Och som lite start på det då, så gjorde de den här utbildningen i samband med det. Så åkte jag dit och kollade, dels kollade läget, hade varit i Kina, så det var kul. Och sen passade på att ta lite semester också. Så åkte jag till Thailand. Efter det. Och sen hängde jag faktiskt med en tränare i Bangkok några dagar också som är superduktig. Så. Men lite nytta med nöje. Men väl förtjänt, du har jobbat hårt. Förresten, jag såg ju mitt flöde här. Ni två ska göra en träningsresa. Stämmer bra. Det stämmer. Hur kommer den vara? När är den? 25 mars till 1 april åker vi till Abu Dhabi. Ja. Så vi kallar det för Golf and Fitness Camp. Såklart. Mm. Oh, best of both worlds. Man borde åka dit. Ja, verkligen. Du har ju tränat med de här också, va? Jag har bara dåligt samvete med det här. Jag bara gå förbi det. Men jag kommer snart tillbaka. Nej, men hela grejen med resan är ju alltså, för att du verkligen ska bli bättre på alla plan. För att bli en bättre golfare. Och inte bara åka dit och spela som många golfresor är. Utan du ska också få träna på din teknik. Träna på spelstrategi och liksom gå igenom hur din kropp funkar,
och egentligen lite också livsstil, vad du ska tänka på för att... Jag måste flika in här, jag har ju sagt det, jag är ju lite rädd för framför Marcus. Ja, men han är ju världens snällaste. Och det är ju, och det kan man ju vara när man är så otränad som man är, att gå till otränad fys och så. Och Marcus fick ju lyssna på hur jag fick berätta först hur det känns och jag borde och sådär. Och så pedagogiskt lyssnade in och jag säger, jag är så stel. Och Marcus säger, ja men du är bara svag. Så du är rörlig? Ja, jag är jätterörlig. Så då, det blir ju positivt för mig då. Jag kan ju faktiskt röra mig, men jag behöver bara få lite muskler. När jag var hos Kalle första gången så är man ju också lite såhär, träffa någon som är duktig. Så alltså, han pratar om min kropp. Och det är ju också ett jobbigt. Ja. Se på din kropp, liksom, hur svårt det tänker man, hur är det liksom. Men så förstår man ju sen hur min kropp ska utnyttjas. Ja. Och hur att du då passar ditt pedagogiska tränande till hur jag är. Och det är ju också, man får ju energi av det. Så var inte rädda liksom för att prata om kroppen. Och vi vet ju så fort vi pratar om det här tidpartiet så är det väldigt uppskattat och mycket frågor på det. Vart var du någonstans, sa ni det förresten? Al Ain heter det i Abu Dhabi. Abu Dhabi, ja, Förenade Arabemiraten. Ja. Och det är gött väder där i mars. Det är 30 grader. Strålande sol. Tror jag. Nej, inte så mycket moln. Molnfritt. Fantastiskt. Molnfritt, fysplats på morgonen och sen golf. Det låter superhärligt. Det blir skitbra. Bra, och det här kommer ju från att Marcus började träna med mig och jag började träna med honom. Ja, så tänkte ni, här finns något. Vi är båda rätt bra, ska vi inte göra något? Det kommer inte av att vi tränade. Nej, tyvärr. Okay. Vi tror att det var många fler hopplösa. Hopplösa fall. Finns det fler som Arnberg och Sköld så finns det någonting. Ja, vad roligt att höra. Jag ville bara fråga för att jag såg det poppa förbi. På tal om sviter då, som bröts 953 dagar sen är det Danny Willett vann The Masters på Augusta. Och nu var det dags för honom att stänga en tävling igen. Det har han ju visat sig vara bra på då för 1000 dagar sedan. Och så vann han här DP World Tour Championship på Jumeira State Golf Club Earth Course. Och får den här fina staven, vad det nu är för något. Gillar ni trofén förresten? Och är det en så här pimpstick? Sån som emirer brukar ha en pimpstick. Det är klart att det är. Men det är väl en massa guld. Ja. Det är ingen sån här jag tror det heter formagruppen, sån här, det finns jättemånga saker som har såna här priser. När man köper off the shelf pokal. Det är ingen sån. Nej, det tror inte jag heller. Nej, det tror jag inte. Han ser glad ut i alla fall. Ja. Vi såg en intervju med han igår efter rundan. Då låg den på bardisken så här, när de satt och blev intervjuad. Det var lite kaxigt. Han är rätt bra på, jag tror han, eller ja. Han gillar, jag vet att han gillar bara att dricka öl. Men vad roligt om han skulle supa bort den här staven. Pimpstaven. Jag glömde min pimpstav. Var är det? Gud. Det är sidospår, men på humorgolfen ropade Fritsson som har varit med en gång i tidpartiet, han är nybörjargolfare. Han ropade in Charlotte Kallas längdskidor. Ja. Och hade med sig och söp bort dem. Men det gick ju till välja. Så pengarna kom fram. Jag har en selfie på min mobil där de finns med faktiskt, skidorna. Bevis. Det är ditt fel alltså. Det är så. Men Danny Willett spelade. Vad säger ni om, såg ni? Tittar ni på tourfinalen? Ja, jag såg allt. Ja, jag missade. Ja. Bra. Så jag vet inte. Höll ni på honom? På Danny Willett? Mm. Ja, men om Patrick Reed är bakom. Alltså, jag måste säga att jag hellre ser en Patrick Reed vinna än... Gör du? Ja, lite. Nej, jag har det. Där slår jag det europeiska hjärtat. Jag blir nog min Europa-grej in, tror jag. Alla europeer. Ja, jag har alltid haft lite svårt för han och hans... Ja. Hur han är. Men... han är onekligen blivit bra igen. Han var ju varit helt under isen ett tag. Ja, han var ju faktiskt rankad 12-13 i världen när han vann Masters. Så det var ju ingen... Och alla fem Europa-titlar han har vunnit är ju tunga titlar. Så att... Det hade ju varit intressant då om han inte hade vunnit majorn och hamnat i samma svacka. Då hade han varit på Challenger Tour. Ja! Alltså han har ju haft rätt mycket... Gratis, ja. Eller hur? Fast hur, är du säker på det? För att jag pratade lite med Jocke om det här. Jocke och alla säger att Danny Willett är helt under isen. Så Jocke bara, alla säger att han är helt under isen. Men ja, vi är ungefär samma på rankingen hela tiden. Det är ingen som säger att... Alltså, jag tror bara att man förväntar sig att han ska vara så mycket bättre än vad han har varit. Han är ju fortfarande liksom... Klarat kval och sånt. Ja. Jag är inte helt säker, men
Nej, Jocke har väl säkert snorkoll på det där. Ja, fin 65 han gjorde på 178 minuter där på lön. Vad hittade han där efter en 83 eller vad det var? Nej, det enda jag frågade var... Jag frågade bara om han vaknade på rätt sida. Ja. Jag frågade inte så mycket mer om spelet. Nej. Det var många kompisar som var där och kollade. Det var väl lite... Börjar man missa mycket fairways och så börjar putta lite dåligt, då blir det 79 ena dagen och 65 andra dagen. Ja. Men det blir ändå imponerad. Det blåste rätt mycket och det är en tuff... Jag tycker den verkar tuff den här banan. De gör det ju bra. Mm. Ja, det är faktiskt... Det känns inte som att folk hade svårt. Alla. Alltså det, ett tag när man kollar på lördagen så allt tycker vi. Mm. Alltså allt. Ja. Ja, det är ganska enkelt spel. Ja. Men så alltså, utslaget på sista hålet. Har man någonsin sett en boll vara så nära vattnet? Nej. Men inte i vattnet? Ja. Det låg i fri i vattnet då. Men alltså ner i stenarna och vattnet. Det var ju helt stört alltså. Ja. Ja, det var ju millimeter ifrån att gå ner i vattnet. Men hans utslag på 17, fick inte ni lite vibbar från 16 på Augusta? Han satte upp den där. Riktigt den bra. Det visar också hur små marginaler det är. För Reed hade en putt på 16 som var ganska kort för birdie. Mm. Som han lippar ur. Ja. Och sen så drar han upp den, han missar green, Reed på 17, och han drar upp den nära. Och så är det avgjort typ. Ja. Mm. Men det kan ju lika gärna vända åt andra hållet. Mm. Det var kul. Vad är det som har hänt de här 953 dagarna? För det är väl inte bara post-major-stress eller vad det nu heter. Men det har väl också varit lite skador och sånt där? Han har byggt om svingen. Och då, vem? Som många andra. När de Och vem ligger bakom bygget? Sean Foley. Jag kollar på det. Ja, jag tror att det är Sean Foley. Jag har sagt fel tränare. Jag tyckte jag hörde det också. Ja. Precis. Som då tränaren Justin Rose. Ja, och Cameron Chow. Men det kan man väl se ganska tydligt att nu så ser man när han drillar att han försöker liksom ingen klubbsättning och bara lyfter upp klubban. Mm. Och sen för att hans tendens innan har ju varit att han har ju nästan gjort den här raketdrillen. Bort från sin svinga. Han liksom sätter händerna direkt. Just nu känns som att han nu. Att det är lite bättre. Men tekniken innan såg inte så bra ut, så det är inte så konstigt att det inte... Men han var, och det återkommer vi till ofta, hjärnspelet fattar man ju mer och mer att det är det viktigaste av allt i tourgolfen. Det var ju Danny Willetts styrka ju. Han var ju duktig mellan hjärnspelare. Jag tycker väl när han vann Masters så kom det ut mycket, det var mycket då snack om hans sving. Med slow motion bilder, down the line. Och... Tyckte du var bra då? Ja, det såg väldigt bra ut och alla tyckte så där ska alla svingar. Ja. Men så det är ju jag är ju anti att man ska bygga om. Ja. Men det finns ju en anledning till det såklart. Antingen då att kroppen inte har hållit eller att han bestämmer sig, men nu har jag vunnit master, nu vill jag ta nästa steg och men jag tror man hoppas ju att det här håller i sig nu då. Dessutom har bytt putter och puttgrepp också inför. Just det. Han har ju alltid kört crosshand, väldigt så här rak vänster, väldigt så här stelt. Verkligen. Fast bra. Mm. Men nu har han ju inte crosshand, vad heter det? Vanligt. Normalt. Alltså, jag trodde han körde cross. Nej. Jag noterade att han hade de här nya skaften som... Och det ser ut som en zebra, gammal zebraputter. Ja, just det. Ja, precis. Eller hur? Ja. Klassiker. Mycket linjer som var igång där. Den är ganska fräsch alltså. Mm, verkligen. Vi tittar på resultattavlan. Notera lite svenska... Dubai ligger 3 timmar före. Så när jag vaknade började ju Alex birdie. Jag tänkte, det här blir ju... mumma den här, men det hände inte så mycket mer sen. Men alltså 3 svenskar ändå topp 12. Vad säger ni om den insatsen? Ja, det är bra. Ja, det är också bra Henrik tycker jag. Han har opererat sig och inte spelat på länge och gör bra ifrån sig. Tycker det. Ja, och Kinhult var ju på väg. Jag vet inte, han hade en sämre sista dag eller hur det var. Jag vet inte var han hamnade riktigt. Jocke var ju där, han låg i sist halva tävlingen. Ja, han fick sällskap dag 4 i varje fall. Ja, men det var ju det. Poulter gick ju ännu snabbare. Han var väl en... Sprang. Nu, sidetrack. Vi pratade om det här, jag pratade med Jocke om att det gick så snabbt. Ja. Det var strax under 3 timmar. Ja. Men, vad heter han? Poulter? Nej, på PGA-touren. Rekordet där. Nej, det är inte Kevin Na rekordet, utan det är han... Kevin Na hade ju rekord. Han som gjorde massa trickshot-killen innan. Wesley Bryan. Wesley Bryan spelade på 1,28 och sköt 69 på PGA-touren. Men för då börjar vi snacka. Mm. Det är sjukt. Ja. Mm, det är bra. Alltså det är ändå en mil du ska ta. Jag vet inte om jag springer. Det låter sjukt. Nej, jag har inte. Nej, men jag menar, vi har ju en speedgolf på min hemmaklubb. Och nu är det hyfsat jobb i speedgolfsammanhang. Så här, men det tar ju ändå en timme och 10 eller någonting. Han kutar ju då. Ja. Men han skjuter inte 69. Nej, men 75 kanske. Ja, men på en PGA-tourbana. Ja, precis. Det är väldigt imponerande. Ja, det är.
Men jag gillar ändå 65. Ja, Jocke sköt 65, men Jocke spelar ju på... Lyssnans Piranha. Men han sprang, han går 2,50. Ja, så det är inte så. Nej, men, det är ju... men varför sprang i en pooltour? Alltså, vad är det, en grej? Nej, men det var, jag vet inte, Jocke, du såg ju på Europatourens Instagram att Jocke också sprang första meterna. Det kan ju ha varit att de har sagt åt honom. Ja, jag tror det är en liten grej. Pooltour sa att han ville komma in innan frukost. För han ville njuta och ha en lugn frukost. Ja, oh, så alla bara går ut och sådär. Ja, exakt. Så satt han där och chillade. Ja. Men alltså... Europatourerna, det var ju en rolig leaderboard den här tävlingen. Det är kul att titta på. Mm, ja. Men alltså de andra två slutspelstävlingarna, det är kanske inte ens ett slutspel. Det är bara att det är tre Rolex Series i rad. Tycker de inte har fått ihop det alls? Nej, det funkar inte. Nej. Inte alls. Men då, det är ju... vad ska de göra? Ja. Det går inte att göra något. Men hur hade det sett ut om inte Molinari hade 1 miljon euro i försprång, tror ni? Mm. Hade det gjort skillnad? Eller Rose hur kom inte ens dit och spela. Det känns, varför gör inte han det? Nej. Är det på grund av att han inte har chans att vinna? Ja. Han tycker inte att det känns lite dissigt mot Europatouren. Mm. Ja. Mm. Och vad säger ni om McIlroy då? Som kanske inte ens ska vara medlem nästa år. Det har ju skapat rabalder. Ja, det är intressant. Ja. Europatouren, den är... Det blir strul nu med det här. Mm. Jag kan köpa att han säger att jag ska look out for myself. Mm. Alltså, självklart, så han vill ju spela den största tävlingen och vinna majors liksom. Mm. Men perioden nu fram till 25 augusti nästa år är ju så given PGA-touren för de som spelar på båda tourerna. Så tror jag att de väntar lite med beslutet och säger hur slut de är. För att nästan de bästa tävlingarna kommer ju från 25 augusti och fram till nu då, november på Europatouren nästa år. De har väl gjort om lite med Rolex Series också, har jag hört. Att typ French inte ska vara Rolex längre. Och, nej, det stämmer. Det är Abu Dhabi istället, ja. Abu Dhabi? Ja. Okej, ja. Källa Tea Party för 2 veckor sedan. Mm-hmm. Men så är det. Det går ju att läsa innantill, men så är det. Det är ju tråkigt tycker jag för Ryder Cup-banan. Det är ju en av mina favorittävlingar, French Open. Vi pratade om Sten som kom tillbaka från skadan. Vi ska också nämna det här att Gareth Lord och Henrik Stenson, det var väl... Todd Lewis på Golf Channel som var först på bollen, vad jag hörde i varje fall. Det har varit planerat sedan länge. Hälsade Henrik Stensons pressis Sara Schönby då. Men nu är det Scott Vail då, som har gått åt Brent Snedeker som tar över efter Gareth Lord. Jag vet ju varför det här sker. Okej. Kan du berätta? Ja, för att när han vann The Open... så lovade han ju att sluta röka. Har ni varit i en caddy lunch på en Europatourtävling? Jag har ju, ja. Alltså du är så fruktansvärt utom du inte röker. Alltså fatta så Gareth, han bara sitter nu på balkongen och det är så gott att röka. Och njuter. Ja. Tror du inte det? Jo. Jag vet inte. Vi bestämmer att det är så. Ja, nej, men grejen är inte, jag känner att det är lite chockerande faktiskt. Mm. Ja, de bara känns ju... som. Men är det, om det nu är ett gemensamt beslut då, så har de väl pratat om det varför. Och det kan ju vara att Gareth också i alla fall, nu vill jag vill inte göra något annat. Ja, han kanske vill ha en liten, han ja, det är mycket operationer och grejer, vill ha någon ung. Ja, sen han gifte sig nyligen, det går inte så länge han gifte sig, det kanske händer andra grejer och sånt. Han börjar blondera håret och sånt där. Pengar, så ja, Ferrari, blont hår och, ja, du vet, det har hänt någonting nu med Gareth. Ja. Nej, men och Henrik är väl någon form av vägskäl också lite. Vad ska hända nu? Alltså, ska inte gå i stå på något sätt? Han ska ju ändå hålla på några år till. Mm. Så. Visst. Men det är väl inte så konstigt, tycker jag. Men det kanske... Nu var det Open i 2 år sedan, men de kanske ändå har börjat inleda en process någonstans. Så att, nej, men kanske det är bra det här nu. Mm. Nytändning. Ja. Men förra veckan så hade väl... Kutcher hade en caddy som... Lokal mexare. Lokal, eller hur? Ja. Och så gick väl Lee Westwoods fru gick vi på vägen också. Mm. Brukar hon göra det? Eller hon har gjort det? Hon har gjort det någon gång. Hon har gjort det någon gång, men nu hade han ju sin nya caddy då. Han kanske hade det. Han kanske inte hade sin son, men jag fick fram att också. Ja, nej, men det är ju som en tränare också. Ibland så behöver man ju byta. Ja. Av olika anledningar. Just det. Men det kan ju vara superbra kanske. Mm. Nu har ju just en som... Man spekulerar ju alltid att nu är det någon konflikt. Nu är de inte... Ja, nej, men de kanske bara... Kan ju... Fasen, vi bara... Ja, vi kan ju vara, på varandra ja, det kan vara superömsesidigt. Lite bonesfill-grejer. Men när det är en fungerande team så blir man ändå... Men vad vet vi om hans nya caddy?
Ingen aning. Nej. Men, okay. Visst har han gått för Brent Snedeker? Scott Vail heter han. Ja. Scott Vail. Mm. Scott Vail, ja. Vi ska bara redovisa också slutställningen i Race to Dubai. Francesco Molinari, överlägsen segrare. Det var härligt att se han och Tommy Fleetwood igår när de bara så här... du kan väl ge oss en chans par. Nästa år. Ja, exakt. Men vad säger ni? Är det här det bästa möjliga Francesco Molinari-året eller är det här en ny standard? Vad tror ni? Ja, nu. Vad menar du med ny standard? För honom? Kommer han kommer vara så här bra nu. Han har fått till det med puttningen och sånt. Han har alltid varit bra. Nej, det tror jag inte jag. Det här är peak Molinari. Kanske inte. Ja, det är nog. Ja, det tror jag. Alltså så länge han får till det. Som jag har hört det med folk som har spelat med honom så säger de att det är så stabilt. Mm. Slagmässigt. Det händer ingenting. Nej. Och det har alltid varit så. Vad är skillnaden i åren för tidigare år? Är det puttningen då? Han slår Phil längre. Kenyon. Han slår längre? Slår längre. Han gör det. Slår längre och Phil Kenyon fått ordning på puttningen för honom. Alltså. Ja. Så att. Alltså han kommer inte, han kanske inte kommer vinna nästa år, men han kommer ju vara en... Jag tycker han är topp 5 i världen. Han kanske kommer vara en topp 10-spelare i världen ett tag. Mm. Men det, eftersom han la stor fokus på PGA-touren den här säsongen och hängde med lite i både längd och gjorde resultat där, så fick han ju ett helt annat självförtroende. Mm. Alltså ett helt annat självförtroende. Mm. Tror jag också. Och den och självförtroende är ju inte, det är ju lite färskvara förstås. Så där, så att... Okej, jag ändrar mig då. Ja, behöver inte jag. Sen, vi pratar om Europaturns problem. Att Patrick Reed slutar tvåa på rankingen betyder ju också på... Okej, okay, han vann Masters, det ger jättemycket pengar, men... Så spelar han VGC-tävlingen. Ja, så spelar han VGC och sen. Men det blir ju lite lustigt med Sander, Schoffele 4, Patrick Reed. Men vad ska Reed, vi göra med VGC-tävlingen? Ska vi VGC är ett skit, ska alltså. Vi, nej, vill hur då? Ja. Vi kan bara lägga upp mig. Ja, vad tycker du? Kan inte du fixa det här? Jo, jag kunde gjort det när jag var i Kina ju. Ja. Nu kan jag snacka lite med honom. Men det är som vi snackade om innan, de är inte så sexiga längre för att de är inte de... Nej. Förut var det ju de med mest prispengar. Mm. Alltså när de kom. Eller, ja, men nu blir det mer att det är pengarutdelning. Ja, nu det är mer fokuset. Mm. Exakt. Ja, det finns många tävlingar med mycket. Nu är det väl mer pengar än Rolex Series, eller typ samma som en VGC? Nej, det är lägre. Men det finns ju PGA-tävlingar som är lika mycket. Mm. Ja, nej, det är inte så bra. Men grattis Francesco Molinari. Gått och blivit en liten publikfavoriten. Ja, vilket är sjukt. Vilket är lite sjukt. Han har ingen... Nej, men jag menar efter Ryder Cup. Man kan inte... Där kom du ut lite ju. Väldigt snäll pojk för övrigt. En snäll pojk. Väldigt snäll. Ja. Jag gillar honom. Han och Tommy Fleetwood, vänner med Mollywood, man blir ju kär ju. Ja. Så är det ju. Vi går vidare. I tristessen över det här med regeringsfrågan så skapade vi i förra veckan en regering i landet golf. Och det har stött på patrull redan. Vi kommer faktiskt sparka två ministrar här och nu. Vilka är vi? Vi här i panelen. Jaha. Nej, men med tittarnas hjälp. Vi tittar här då. Det här var vad panelen sa förra veckan. Här fick vi lite fina... ministerposter där, Thomas Björn där på tal om Ryder Cup och Tiger såklart, finansminister. Han har ju höjt prissumman för alla. Men på nästa sida då händer det grejer. För här har vi haft uppmärksamma tittare. Louis Oosthuizen vann ju The Open och köpte en traktor direkt efter. Så hur stora torvor Jesper Panvik än tar så är det ju Louis som är jordbruksminister. Och sen är det ju givetvis att Bibelsack ska vara kyrkominister. Så att vi bubbar om regeringen direkt efter en vecka. Så är det. Så tack för att ni var engagerade på sociala medier i den här frågan. Det var väldigt, väldigt roligt att följa. Varför var Laura Davis försvarsminister? Respekten, va? Ja. Men Margaret Thatcher... Ja, men lite när man närmar sig ett lands gränser så bara så... Vad sa du? Jag tyckte det var Jörgen Sjöberg som la fram det förra veckans panel. Jag tyckte att han satte den. Och biståndsministern, han är... Han spelade så dåligt så hans anmälningsavgifter i bistånd till de andra. Ja. Oh, bra. Han är ens med i gänget där fortfarande förresten. Jag har tänkt på det. Jag tänker på det här Spring Break-gänget. Får man fortfarande vara med om man är så dålig? Eller blir det liksom någon slags hygienfaktor att det ska vara lite... Vad ska vi göra? Vi ska... Jag har inte råd. Just det, de höjer. Och till slut så blir det ingen vi ringer honom. Liksom. Ja. Nej. Men man hoppas ju Smiley får vara med. Ja. Vi går vidare till Tourfinalen LPGA som också avslutades. Och
Vann alla priser som fanns, gjorde ju Arja Jutanagan. Det var klart redan innan att hon skulle vinna och bli årets spelare. Och så fick hon den här lilla lådan med $1 miljon i. Och Lexi Thompson vann själva tourfinalen. Jag tror det var med 4 slag. Igen va? Eller? Nej, men för, hon har ganska dåliga minnen härifrån. För hon missade en putt för att vinna den här tävlingen från typ så här långt. Har du så? Avstånd, ja. Mm. Så att, men hon vann. Jag bara tänker så här, när man ser de här två bredvid varandra så tänker jag direkt. Vad tror ni om LPGA 2019? Är det nu bombarna som tar över, vilket ju lite har hänt på härtouren? Vad tror ni? Alltså någonting måste ju hända på de sidan och det är väl det som ska hända, tänker jag. Ja. Att nu ska vi slå betydligt, och de som slår långt så kommer ta över. För det här är ju de här slår ju långt. Ja. Men vad är långt? Jag har ingen koll på damgolfen på det sättet. Jag kan säga så här, Madeleine Sagström slår längre än Zach Johnson. Så jag menar, du vet inte så långt Zach Johnson där, men jag bara menar så här, att de är inte jättekorta de här. Jag tror Arja Jutanagan drar nu säkert iväg sin järn 2. Hon slår den längre än många dagar. Lätt 2,25 i varje fall. Det tror jag. Det är ju i sådana fall. Men vem leder long driving? Alltså, jag vet inte vad det är, men så, det är säkert någon som är på 2,90 någonting. Så, ja. Kanske någonting. Ja, ja. Så. Kan tänka mig. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Nej, men jag har faktiskt lite dålig koll. Sen är det inte riktigt samma gödsling med statistik på damsidan. Alltså jag följer inte den lika noggrann. Men när det är herrgolfen så snackar man ju mycket mer. Alltså fysträningen och hastigheten. Och sådär. Det gör man inte på samma sätt på damsidan, eller? Ja, men jag följer ju de här Uplife-gänget. Alltså Justin Thomas och Dustin Johnson, Brooks Koepka, de tränar på samma gym som Lexi Thompson och Michelle Wie och systrarna Korda och sådär. De tränar hårt alltså. Mm. Och Danny Holmqvist. Ja, det är hon. Hon har haft ett bra år. Ja, verkligen. Men jag tänker att det finns nog kanske mer att ta där på. Ja, men det är mycket möjligt. Men problemet att det inte finns samma explosiva muskelfibrer oftast? Nej, men de får jobba på det. Men jag menar, det blir ju ändå så här att det blir en usp att ta till med längden. Sen också roligt att CME Globe, då, sponsorn av tourfinalen, dubblar. Prispotten är $5 miljoner och det är $1,5 miljon till vinnaren. Vinnarchecken är $1,5 miljon. Hur många PGA Tour-tävlingar är det, Peter Rönnberg? Det standard är ju 1,2 va, 1,3. Är det så? Mm. 14. Ja, 14. Bra. Ja. Men det är ju roligt. Vad tror ni det får för effekt på damgolfen? Det här är ju ändå en tour där det är världstoppade med varje vecka. Det kan man ju tyvärr inte säga RSM Classic. Men jag bara menar, vad tror ni det får för effekt? Alltså du menar att de andra som zonas ska känna sig... Ska vi haka på nu? Alltså det kan ju inte. Nej, vi får se. Jag tycker det var superkul. Ja, det är kul. Och vi går vidare då till RSM Classic. Svag övergång till. Avgjordes på Sea Island inför ingen publik alls. För det ligger ute på någon träsk i Georgia. Men det som var roligt med tävlingen var ju att Chucky Freesticks Charles Howell III vann. Och det pratade vi om. Det var ju känslosamt. Och jag blev väldigt glad. Man såg bilderna från Torrey Pines där när han var jätteung och vann. När han slog Mickelson i särspelare. Ja. Nej, men alltså, så här. Han ledde från dag ett till hela vägen in. Han har tidigare då, innan detta, varit i ledningen efter 54 hål 6 gånger. Aldrig vunnit om. Han började sista dagen han var i ledning med att göra bogey dubbel. Ja. Och alla tänkte, rasar igen. Ännu en Charles Howell söndag. Ja, precis. Ja. Och så bitar han i och kommer i kapp. Ja. Alltså det är ju coolt. Det är en bra story, helt klart. Jag höll ju på Rodgers. Bara för att vara snäll mot en kompis som jag sa för 2 veckor sedan att men han kommer vinna snart, jag ska betta på honom varje tävling han spelar nu. Ja. Så du visar han betta. Och så körde han den där helgen och var 62-63. Johan Salzman som brukar vara i panelen som gillar betta, han säger ju att alltså recent form är ju det man ska gå på. Och han är ju i bra form nu, så fortsätt bara. Och vad lyckades han med i helgen? Patrick Rodgers. Och då 61-62? Ja. Ja, det var ju lägsta... 36 holes. Precis, på PGA Tourens historia. Ja. Mm-hmm. Han klarade katten på slaget. Okej, okay. Och sen 76. Och särspel. Mm.
61-62. Ja, det är skön. Ja, det... Hur gammal är Charles Howell nu? Han blir 40 i juni. 40 i juni. Ja. Alltså han har ju varit med... Alltså han är ju proffs i 18 år. Mm. Han är ju den som har tjänat $1 million alltså per säsong, eller mer. Tvåa i den statistiken bakom Phil Mickelson. Och han har bara vunnit 2 gånger då. Ja, det är otroligt. $35 million in. Det här var tredje, va? Det är tredje nu, ja, precis. Ja. Men innan detta då. Ja. Mm. Så alltid topp 70 på FedEx. Ja. Liksom alltid med... Lite Matt Kuchar. Ja, precis. Man ser han stabil. Alltid eller någonstans i... Vad är skillnaden i hans spel då? Ja, det är Wille Schauman expert. Snacket här som ska komma fram på det, men han, alltså hans puttning har ju inte varit hans styrka, det är ju stabiliteten. Han träffade alla fairways, alla greener i torsdags. Mm. Det är ju, och missar inte mycket därefter heller. Det är det Marcus Syr kallar för en vanlig tisdag. Ja, men han var ju typ 20:e man i strokes gain på puttningen. Mm. Ja, så det hände inte så mycket där, förutom på slutet när han satte någon lång och så. Men, ja, alltså ja. Den där birdien här jag på 17 och sen nära ja. 18. Det var intressant att se hur han formulerar sig i vinnarintervjun. Han hade ju 3 chanser och tredje gången gilt. Mm. Men just att han formulerar sig som att jag misslyckades 2 gånger. Man får inte så många chanser. Alltså, man märker ju vilken liksom, ok han har på sina... Ja, verkligen. Det var inte som... Alltså, en Justin Thomas hade sagt, jag slog 2 perfekta puttar, jäkla otur att de gick in. För, någon som är van att vinna, det formulerar sig på ett annat sätt, tror jag. Alltså, du sa ju precis innan här innan att världstoppen var inte där. Ja. Men det är ändå för PGA-touren när man följer... Alltså, det är varje vecka. De är så jäkla skickliga. Alltså, golfen är ju fantastisk. Ja, ändå. Ja, fantastiskt. Även fast man inte ser okay, superstar där så är det ju, de här golfarna, de är otroligt bra. Ja, och sen har de ju PGA-torens nya lilla gullunge som har liksom... Cameron Champion. Ja, alltså han har ju lyft hela den här höstsäsongen. Ja. Ja, bara, man sitter ju bara längtar efter att han ska slå. Ja, så är det ju. Ja. Och när det kommer en pro-tracer, då är det intressant att se. Ja. Och jag menar, det kommer ju vara så här nu att jag väntar bara på att han ska ta en seger, för att det börjar ju på Data Golf, den här sajten börjar bli intressant om han vinner igen, bara för att se, för Tiger hade ju vunnit 2 tävlingar efter liksom, hur fort kom han till 5 segrar och sådär, och börjar han vinna flera gånger så måste man ju börja jämföra sådär. Mm. Men det ska bli intressant att se honom, för att det har ju inte varit ruffare en enda gång han har spelat, men jag tycker att han har så stort spel i sig, Cameron Champ. Det var ju väldigt tydligt i helgen. Och igår var det ju som att han gick ju runt och spelade riktigt dåligt. Alltså, jag var ju lite frustrerad av att se han spela sista 9. Han släpper allt. Slog med bollen med en hand och hela tiden. Liksom. Men nej, det var... Och det jag tycker är så häftigt, det är att han slår så pass... Nu drog han ner sin swing speed, såg jag. Snittet var ju bara på 123 eller någonting. Ja, bara. Mm. Ja, det måste ju vara det. Och han lägger på 130 innan. Mm. Men vi har pratat mycket om hans swing. Och Vi kan rulla hans lilla bullet han slog här. 14 kan det vara det. Vi kan rulla den i skärmarna här, kan vi prata samtidigt. Mm. Men den här då, är ju jätteball speed, men den karrar inte så långt. Så det är bara 58 apex. Andra slår han ju 100 feet högt ungefär då. Mm. Mm. Ändå ganska lågt mot vad vissa gör. Men coolt, han verkar ha två olika slag som man använder. Ja, en liten låg bullet och en... Och sen andra på. Vad var det du sa? Han slår ner på bollen med driven, de trackman-siffror jag har sett. Ja. Och sen om han slår en så då, bulleten, eller om han slår den när han slår den riktigt långt, det vet jag inte. Nej, just det. För han slår upp på den mer då. Just det. Ja. Nej, men det de har sagt också, de som har snackat runt honom, han har inte fått ut allt än. Nej. För han peggar ju sjukt lågt. Sjukt lågt. Och den, men det är ju vanligt, han kan flytta fram det lite också. Det är ju vanligt med folk som han kan få ut mer, men det är, å andra sidan behöver han det. Nej, precis. Nej, för honom kanske handlar det mer om att kontroll. Träffa fairways. För det är väl själva anledningen till att det är rätt så vanligt att de slår ner på bollen med driven är ju kontroll. Ja. Det kommer ju frågor här direkt. Jag delade den här igår och så kom det frågor direkt. Det här med, de sa i Seymours sändning här då, om att höga händer för att slå långt och sånt där. Vi,
Mats Hallberg gick igenom hans svingar med hävstångseffekter och med liksom separationen överkropp och underkropp och sånt. Men nu, Kalle, varför säger du att han slår så långt? Nej, men jag har läst på lite på vad Sean Foley säger. Mm. Eftersom det är hans tränare, så han vet ju. Jag kan ju bara se det jag ser. Liksom. Ja. Då är det två saker egentligen. Det ena är ju alla som slår långt använder marken fantastiskt bra. Mm. Sätter man en sån här spelare på en tryckplatta till exempel, så får man fram hur han använder marken. Just det. Och då finns det tre sätt som man använder marken på. Man rör sig sidleds, det vi kallar för glide, kan vi kalla det för. Ja. Man roterar, använder torque. Mm. Det kan vi kalla för spin. Ja. Och sen så använder vi vertikal kraft, och då kan vi kalla det för launch. Så då har vi glide, spin och launch. Ja. Vertikal kraft är uppåt. Ja. Precis. Den här och alla som slår långt använder antingen två av de här till max, eller alla tre. Ja. Och då kallar man det för att vara en double dipper. Ja. Och då kan man använda till exempel då glide och launch, eller som det ser ut som då i Camerons fall, väldigt mycket torque, spin och launch. Ja. Men Sean säger ju i den här texten som jag läste att han har väldigt mycket viktförflyttning, även fast det inte ser ut så i svingen, till vänster fot också. Så antagligen ser han en trifector. Eller trifector. Oh, nu trifector. Kan vi skriva upp det här? Oj, oj, oj. Det ska vi ha på en tröja. Exakt. Ja. Jag är en trifector. Ja. Då slår ju alla de här, där man får ut i till exempel en swing cutter eller vad det nu heter, en tryckplatta, så toppar ju alla de här tre krafterna då. Då handlar det om två saker. Dels så handlar det om att man är byggd för att kunna utnyttja alla de här tre. Mm. Det är inte alla som är. Nej. Och sen ska man fysiskt kunna göra det också. Tittar lite på det då. Så, till exempel som Dustin Johnson, vi snackade lite om det. Han är ju säkert lika rörlig som honom nästan, och lika mycket atlet som honom. Ja. Han är lite likhet i svingen också där. Mm. De har båda långa armar som vi snackade om. Det är därför de har höga händer. Ja, precis. Och att behöva långa armar, och att det är en anledning till att man slår långt, det är en bidragande orsak. Men jag tror inte att det är därför han slår långt. Just utan du kan. Tror det är alltså hans... Ja, det är absolut det. Ja. Ja. Och sen så en grej som Sean Foley säger också, och det är hur han snärtar, liksom, hur han releasar. Mm. Det är ganska mycket release som man har. Så det tillsammans då blir bra teknik och timer och allting. Så viktigast frågan av allt, är det vanilla? Det är väldigt vanilla, eller? Ja. Nej, jag tycker det. Jag är ju kär, så jag tycker det är vanilla. Men jag är glad att du säger att det är vanilla. Det som vi snackar om också är intressant, att kolla på han och Dustin. Mm. Frågan är om hans kropp kommer hålla för alla separationer och sånt. Du ser många andra som har pajat ryggar, du har Rory, du har Tiger bland annat, som har fått mycket ryggproblem. Men det som både han och Dustin gör rätt bra, det är att det finns ingenting som håller emot på vägen tillbaka. Nej. Det rätas ut högerbenet, höften roterar mycket på vägen tillbaka, och sen så får de dra på därifrån. Alltså, det är nästan så att, som den gamla skolan när man släpper vänsterfoten. Det var inte så många diskbråk på den tiden, vad jag vet. Som det är idag, mer att du ska hålla emot och du ska sätta lite onödigt tryck på diskar och så vidare. Mm. Alltså, jag tänker så här. Att det... Tänker på din egen sving nu? Precis. Jag är ju så himla... Nej. De som tittar på honom säger, vad är han gör, vad han gör? Och så tittar de på alla möjliga detaljer. Och en detalj de tittar på, det är huvudet. Mm. Ja. Att när han kommer ner till huvudet, eller ner till bollen, då går huvudet däråt. Och sen, alltså den går motsatt håll. Oj! Och sen lite till. Och sen ska han få ytterligare. Du menar att huvudet går bakåt? När han kommer ner så går den motsatt håll. Och sen. Alltså det gör ju så, om axlarna roterar dit och då går huvudet ditåt. Det är same shit. Men, jag har inte sett svinget tillräckligt många gånger för det, men huvudet går ju alltid så. Ja, han gör det liksom... Det är inte jag som säger det, men jag har bara läst att folk börjar spekulera i alla detaljer kring hur kan vi här... Jo, men det är klart. Ja, alltså, och det är det som kanske är problemet då. Att nu kommer en kille som han, och då ska ju alla börja härma honom. Mm. Jag ser det som ett jätteproblem som tränare. Ja, alla vill vara så här. För nu är det
ett år, två år ska vi härma honom. Sen kommer en ny Cameron. Sen kommer Matthew Wolf. Ja, exakt. Matthew Wolf kommer sen och Hovland är rätt lång också. Ja, och de svingar ju, där har du två vilda svingar. Ja. Så det ser ju. Summa summarum så är det ju så här då, att när en golfare är atletisk och kan röra sig stark och sen har en sving som är bra utifrån hur han rör sig, då blir det bra. Det är en bra sving och då kommer man slå långt. Så. Alltså åk på den här träningsresan till alla. Men bara en grej om Patrick Rogers. Den här kraften uppåt. Han hoppar ju. Hans vänster lämnar ju marken. Men det gör Camerons också. Men, det är liksom lite som jag försöker förklara för folk. Om du skulle boxa in i en vägg, allt vad du har. Jag skulle liksom ha kvar lite kraft på höger benet och liksom skjuta ifrån uppåt på något sätt. Jag skulle nog inte så mycket. Nej. Om jag skulle få ut maximal kraft. Då skulle jag använda allt och verkligen hoppa upp. Just det. Och det är just det som han gör så jäkla bra. Ja. Och Rogers är också det ganska bra. Mm. Rogers är lång. Ja, precis. Vet du vad? Vi ska mata fram sladd, för jag älskar när du ställer upp. Jag vill ha mer att vi går omkring i studion så här i Tea Party för att det... Vi kan ju göra mingeltea party. Ja. Ståbord. Men det är så intressant. Jag har ju försökt att ta reda på hur han tränar rent fysträning. Ja. Alltså, man vet ju inte. Han kanske är, jag tror inte, jag vet inte om han är en rory som går in och skottar väldigt tungt eller om han är en som kör mycket rörlighet bara och är naturligt snabb. Eller ja, just det. Allt sånt där. Det är ju svårt att... Vi kör den en gång till. Vi ser om den kommer. Här kommer den igen. Kolla på huvudet. Ja, men man ser kepan drar lite så. Ja, men det är möjligt. Ja. Jag ska också säga innan vi avslutar Charles Howell III att jag kollade lite. Senast han vann, då låg Take That på svenska singellistan. Det är ändå... När var det? 07. Ja. Mm. Tycker det, alltså, det, man säger My Love, Justin Timberlake. Tvåa på singellistan. The Ark vann Melodifestivalen, sa jag kanske. Det är då det blir, det är då man känner att tiden har gått. När man säger 2007 så säger jag, det var inte så länge sedan. Nej. När man kommer på vad som hände då var det väldigt länge. Vi hoppar till fridropp eller plikt där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och ni är ju redan oense här i panelen om Danny Willett versus Patrick Reed och andra grejer. Första grejen vi ska döma i mataffären bredvid de stora jättarna Spotify och iTunes och annat refillkort för dem så hittade jag den här produkten hängandes som är den absolut lägsta ribban för att spela golf som jag har hittat. Och vad säger panelen om... Vad är det för något? Det är alltså då, det är som något golfhäftet eller vad som helst. Det funkar ungefär som det är. Det är bara att man kunde köpa någon slags refillkort på i mataffären. Det hängde bredvid iTunes och Spotify och sånt där. Vad säger ni om den här utvecklingen? Är ni föreningsmänniskor eller tänker ni att ja, men det är så här det måste vara? Vad säger ni, fridropp eller plikt? Oh. Ja, jag är ju tudelare där. Jag vill att så många som möjligt ska spela golf. Det är ju liksom, det vill man ju. Mm. Men jag gillar också när det är förening och det är liksom kultur och man samlas kring någonting på ett liksom sådär. Man... Kanske svårt att välja sida här. Men det var. Vi har pratat om det här jättemycket här känns mycket med Salzman har varit här. Och... Ja, jo, men det är många som håller på med det här så att jag tycker det är intressant. Men det här gör ju också så att ju mer sånt här som erbjuds så måste ju klubbarna erbjuda något ännu mer. För att hålla kvar sina medlemmar. Så förhoppningsvis så blir det ju att allt blir bättre. Men det här kan väl inte vara bra för klubbarna? Det tror jag inte. Nej. Prispress? Nej, för klubbarna måste ju... Ekonomin måste ju vara sämre för golfklubbarna. På grund av men du har 1000 plus banor? Det är säkert utomlands också. Det kanske är en... Jag vet inte om men det blir bra för medlemmarna allihop. Inte sånt här... Jag vet inte vad det här... Vi har inte läst på vad det här är, men... Är inte det här mer någonting utöver sitt vanliga medlemskap då? Att man är med i en klubb och sen så köper man det här när man vill spela på andra klubb? Nej, det är greenfee-biljetter. Ja. Jag kan ju inte hur de här produkterna funkar. 6 månader medlemskap. Ja, det står ju så. Okej, vi hoppar till nästa då. Vi hoppar till nästa. Europatouren har fått en fix idé med stjärnor. I Ryder Cup så var det en stjärna på varje Europaspelare för varje Ryder Cup de varit med i. Sergio hade en långt koppel stjärnor bredvid sig.
antalet Rolex Series-vinster är på leaderboarden så här. Alltså det är, här är det ju inte som i Juve att det är 10 Serie A-titlar för varje stjärna. Utan här är det rätt som Rolex Series i värsta grejen. Mm. Vad tycker du om de här stjärnorna? Är det fridopp eller plikt? Det blir lite patetiskt när det var så få stjärnor liksom. Men de måste ju börja någon gång. Ja, det ser du ju. Men då kanske man väntar tills någon... Alex kommer ju ha två rader. Så det är alltså, om man vinner Rolex Series så får man en stjärna. Ja. Om man vinner Major får man då? Det här är i Rolex Series tävlingar som de har det på sin leaderboard bara. Så att det, vet jag inte. Jag hoppas. Okej. Säg nu. Jag tycker att det är fridropp. Fridropp, alltså, de måste göra någonting. Ja. De har ledartröja på caddien. Ja, exakt. Ja, okej, fridropp för dig. Peter, har du chanserna? Har du chansen? Ja, jag säger fridropp för att de försöker, men det är ju liksom, jag tycker de kommer ingenstans. Okej, Kalle. Ja. Plikt. Ja, bra. Det är härligt att vi är lite oense. Vi går tillbaka till RSM Classics och Peter Ramberg känner sig trygg. Ja, och Patrick Rogers, det gick inte att sluta titta på det, men hans tajta brallor, vad gör ni dem från söndagsbrallorna? Fridropp eller plikt, Peter Ramberg? Ja, alltså jag har ju själv pratat om det här tidigare i det här programmet, att jag har ju aldrig för stora byxor och sådär. Ja. Det är ju som det var förr i tiden. Så det är ju absolut fridropp. Så här ska det ju vara. Ja. Så om man hade haft hans kropp och ben. Okay. Då får vi fridropp. Ja. Fridropp. Marcus. Då får du locka fler kvinnliga tittare. Då får du ha någon, för att få ha sådana här tajta måste du ha under en viss BMI-gräns eller något. Så att det inte ska bli grotesk. Om Jason Gore hade haft de där brallorna. Nej, men vadå? Champ har ju också alltid sån här... Ja, men de här var en annan nivå än Champs brallor. Det är väl Nikes nya stil lite sådär. Det går inte att jämföra Cameron och Champ på samma dag. Alltså. Jag är väldigt pro på Cameron Champ just nu som jag. Så det är fridropp? Ja. Kalle? Jag tycker inte de är jättetajta. Jag vet inte. Jag tycker inte de är så tajta. Jag tycker de är skitsnygga. Nej, men det var mer när man såg det rörlig bild. Ja, alltså, det är ju väldigt inne nu att skotta och liksom hur man ska jobba med marken då, som jag sa tidigare, med olika krafter. Så det kan ju bli ett problem då. Mm. Spricker. Att det spricker. Allt om figursyr. Så alltså, Champ kanske då inte ska ha tajta. Hur mycket spräckta brallor har vi sett i Tor-sammanhang förresten? Inga. Jag har sett. Visst är det sjukt att man inte har sett det? Det måste ju hända någon gång att någon ska läsa en putter. Nej, men det kanske bara... kommer nu då. Om de blir tajta. Jag längtar. Ja. Men är det inte sånt? Det är väl stretchy grejerna? Ja, men humor. Vad fasen? Ja, det är väl det. Och så är det ju helt nya kläder hela tiden. Så det krävs kanske ett visst slitt hår. Gå vidare. Vi pratar alltid om troféer här i Tea Party. Vad tycker ni om Rickard S. Jonssons trofé från AZN Championship i Australien på The Lakes Club 2002? Vad tycker ni om den? Och vad tycker ni om Rickard på den här bilden? Kalle, trofén dömer vi. Ja. Och hans sätt att hålla den. Jag tänkte, var det för tung för att hålla i händerna, eller? Ja, jag tror det. Ja, tack för att jag fick svara först. Ja. Får jag bara säga plikt eller fridropp? Ja. Plikt. Ja, bra. Marcus? Jag vet, vad ska det vara? Det är ju en innebandyboll. Jag tänkte precis säga det. Är en innebandyboll. Ja. Världsmästaren är ju här. Så. Ja. Ja. Ah, nej, den är inte snygg. Nej, vi kan inte ha den där. Nej, det är hemskt. Det var bara en liten övergång till Australian Open, för det avgjordes också på The Lakes Club, och det var Tea Party-vännen Per Holmqvist som nu bor i Sydney som var där och fotade lite grann, och här har vi en fin bild på The Lakes Club. Ser ju härlig ut den här banan, eller hur? Verkligen. Det där utslaget är inte jag jättesugen på. Nej. Ja. Det ser läskigt ut. Jo. Och det är en rolig detalj här också. Inte en detalj, utan en jätterolig grej var att de 12 högst rankade handigolfarna bjöds in och fick spela ihop med proffsen i något som heter AAAC, alltså Australian All Abilities Championship, där det faktiskt blev svensk seger i och med Johan Kammerstad. Och här ser vi honom putta. Det var snyggt. Han vann med hela 7 slag, så stort grattis till Johan. Här ser vi faktiskt honom putta där till vänster, Wille, han som står och puttar. Mexikanen Abraham Anser vann
också han mycket övertygande. Och hans 65 runt 3 var tydligen sjukt imponerande. Alla sköt runt par, för det var ju full storm. Ingen lätt bana som vi såg på första bilden. Och här har vi Johan Kammerstad då, som vann AAC. Abraham Anser där, Peter Ramberg. Ja. Varit bra med den här säsongen. Vad kan vi vänta oss av honom 2019? Oj, oj, oj. Ja, vi väntar att han vinner Waste Championship. Eller Waste Management. Det var väldigt specifikt. Snyggt. Ja, det tycker jag. Det är den han vinner. Jag sätter in min hundring. Vad ska jag svara på det? Jag sätter in min hundring. Men han är ju duktig. Han är jätteduktig, men det är ju många som är duktiga. Är han inte väldigt kort också? På tal om något sånt där. Jag har han är väldigt liten byggd. Ja, det kanske han är. Johan ser inte så lång ut. Han är uppenbarligen längre än honom på denna bilden. För att jag fick lite fler bilder från Per här på. Men fin tävling och fin bana och inga svenskar. Det var väl här Jonas Blixt var bra, va? Hon vann sin The Open-plats för något år sedan. Alltså, är det en The Open-plats här alltså? Mm. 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 Men det är väl Australian Open, sen har man Australian Masters, ja. Som också är nu någon gång. Ja, med gula kavajen. Och den är nu typ, typ nästa vecka. Nästa vecka det är World Cup nästa vecka. Så det, ja, men vilken krock på den här tävlingen. Det är, alltså, runt om i världen så har det ju varit slutspel. Och det har varit, alltså, ja. Jo, men de brukar få dit några stycken. Alltså Matt Kuchar var där, Keegan Bradley var där. Det var ju lite spelare. Men vilken tour är det här då? Och PGA Tour Australasia. Men var det The Open-plats på den här? Ja, det är ju nationellt öppet Open Champion. Alltså alla nationella öppna mästerskap är ju alltid Open-plats. The Open, det hör man nästan på namnet. Jo, ja, du var dålig här, känner jag. Jag har inte koll på det. Ja, ja, okej. Okay. Ja. Nej, jag, så på det sättet är det lite viktigt. Men det hade ni koll på det? Jaha. Det blir roligt. Ni har ju rätt i det. World Cup är det nu. Det börjar lägga ner lite nu. Jocke och Alexander Björk, va? Ja. I World Cup. Har du hört något om Peppen från Jocke, eller? Jag vet bara att jag snackade med Jocke eller chattade lite med honom precis innan vi kom hit, och då hade han 2 timmar kvar på sin 14 timmars flight. Eller vad det var. Ja, okej. Okay. Men han satt långt fram i planet och låg ner. Ja. Och skrev med dig. Det måste man väl göra inför. Ja, självklart. Ja, Björk hade någon bild på sociala medier också, att det var nu är det fyra timmar kvar. Han såg också ut och ligga vid kvart. Han hade inte snålat in heller. Men jag vet inte, World Cup, det har väl varit, jag såg något så här, någon flashback igår i er sändning, tror jag, från hur det var där. Och då var det inte lagspel på samma sätt. Då spelade Jason Day och Adam Scott, och så la man ihop deras resultat efteråt. Men jag tror det finns en singelvinnare även nu. Det är ju en partävling framför allt. Det är väl det som är stora. Nej, men nu är det ju bara, nu är det ju och bästa bara lag. Ja. Lagtävling. Just det, så var det ju när Kjeldsen och Olesen vann, ja. Då var det bara laget. Ja, det är väl roligare. Ja. Mm, ja, men det är roligare. Och så är det ju alltid på kanonbana. Det är synd att det är rövsändningstid, men det blir ju det i Australien. Men det är ju den här Metropolitan där bunkrarna skär in i grin så du kan putta ner i bunkern. Liksom. Ja, eller putta ur bunkern. Putta ur bunkern. Det är inte bara nördar på samma sätt kanske. Och så är det ju The Match i veckan. The Match. Ja. Vad ska vi vänta oss av det? Jag känner att det ska bli, att det kommer bli stelt. Ja. Det men när blir det tävling då? Blir det tävling sista 9 eller när liksom. Men vad händer om Tiger vinner med 6-5? Det blir en kort sändning. Då vinner han sina 80 miljoner och ja, nej, han vinner med 6-5. Nej, men alltså det vill säga, det börjar väl vi, de går väl ut vid 11 på kvällen, men, där, alltså, är det inte en jättekonstig grej? Det är klart det är. Vi som gillar golf tar ju åt oss all golf, men det är ingen publik, det är bara VIP-publik, alldeles för mycket pengar. Ja, inte det är liksom... Men pengarna går raka vägen in i en andras plånbok. Det är ingen charity. Ingen aning. Jag är lite besviken. Alltså, the winner takes all är det ju liksom. Vad de gör med pengarna, det kan ju gå in i någon fond. Det vet det är 9 miljoner. De kommer ju säkert att dedikera det. Men Tiger var ju finansminister. Ja, han vet ju. Så det är ju bra om han vinner. Han vet grejer. Försöker poppa till nu med Charles Barkley och Samuel L. Jackson ska ju ha någon slags funktion i sändningen då. Ja, men då blir det ju bara då blir det ju på latch också lite. Ja, men det är väl det. Men är det inte det man är lite rädd för? Jag vet inte om ni såg det här klippet när de hade chip pong. Ja, det var hemskt. Det var ju alltså, man var ju tvungen att nästan ta soffan som skämskudde. Men försöker de inte göra något lite så här liknande? Jag vet, Tiger refererade till det som när de spelade, basketgrabbarna spelade sina All-Stars. Ja. Liksom. Det var ett
evenemang eller när det blir spelat, spelad att de ska vara lite roliga, för det Phil är ju kanske sämst i världen på det. På att vara roliga. Ja. Fast han är väl rätt skön och rolig. Ja, men då är det ju att det kommer av en slump. När där är det någon som filmar med en mobil när han skojar med någon i Mexico Championship i publiken, då är han skön, men det kommer en kamera att han förväntas när han ska dansa. men skulle man inte då tagit in massa publik där de jo, hejar menar. Liksom. Come on! Det är det jag menar. Nu är det liksom VIP. Och så ska de nog liksom fulla hur många VIP, hur många VIP:er då? Det vet vi inte. Nej. Det är 20 000 VIP. Kanske mer än på Sea Island i varje fall. Mer än på Sea Island, det tror jag. Det är kul. Allt är mickat. Det är ju kul. Ja, men det gillar man. Så det kan ju bli så att de glömmer bort ibland då. Nej, det tror jag inte. De är inte vana att ha micken och går runt där och... De har spelat... Nej, jag börjar snacka om de har spelat mickade tävlingar. Otrohetshistorier. Ja, precis. Ja. Kan bli lite. Då kan de börja sälja pay-per-view. Men vill vi ha, Marcus, vill du ha en sån årlig... Liksom All-Star Weekend där liksom den bästa kommer dit och kör lite trickshots och vad gör man liksom? Men det skulle man kunna göra. Tänk som putt-kö med long-driving-kö och sånt. Men med 10 PGA Tour proffs. Och så massa publik och sprit. Och så kortbollsbanor KM. Och, ja, och tennis. Alltså sådana här, det blir ju lite som när European Tour gör klipp. Att okej, de har massa skills, så gör vi något roligt av det. Såg ni John Rahm och Rafa Cabrera Bello på Ögrinen 17? Mm, de gjorde den här 14 Club Challenge. Alltså, de har ju sådana skills. Det är kul. Alltså, det är mer så, Europatouren gör ju många sådana här roliga... Mm. Även de här de ska slå ut dem på den här grinen och få poäng och sånt. De kanske ska göra något sånt. Fast med de bästa i världen, inte All-Star Weekend. Det är ju perfekt. Det ska inte vara, men det får inte vara någon liknande Ryder Cups upplägget på det. Det ska vara skillsen ska ju fram där. Och så får vi åka till Las Vegas och så gör vi ett Tea Party-program där borta. Pay-per-view kommer ni köpa? Bra. Nej. Kan jag komma hem till er och kolla? Köpa. Nej. Alltså, det så. Vi ska prata om det här. Ja, men det är bra, det är bra. Stort tack för att ni kom hit. Ja, det är slut redan. Ja, nu är det slut. Så kul är det med Tea Party. Stort tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej, hej. Hej då. Programmet presenteras av den nya Rogue Driver från Callaway.